tjena och välkomna till en ny challenge. Och det kommer vara att vi ska faktiskt äta någonting idag. Varför har jag solbriller på mig? Nej, det vet fan inte jag heller. Men nu kör vi. Så innan vi börjar så tänker jag faktiskt utmana ett par personer som jag vill ställa upp på challengen. Det är inget måste, så känner jag inte så här tvingade att vi måste göra det. Men det skulle vara skitkul att se er göra helt enkelt. Så vi börjar med NagaTV. Varsågod, det hade varit skitkul att se dig göra detta. Helt enkelt. Det spelar igen ingen roll om ni båda gör det eller bara en. Det blir ju roligt om båda gör det. Jag vill utmana min gode vän The Gibson också. För ja, varför inte? Desto mer, desto bättre. Och sist men inte minst, Vilda Väsby. Jag vet inte om du gör challenges eller ni som blivit utmanade, vill ni göra detta så är det bara att göra det. Annars så är det bara att stunta i det. Men det skulle vara skitkul att se om ni gjorde det i alla fall. Reglerna är enkla. Ha din keep calm and refill. Vatten då alltså. Ni får dricka efter ni har gjort challengen. Sen så är det valfritt knäckebröd. Ni tar vilket ni vill. Sen har vi wasabi som vi ska bre på våra knäckebrödsmackor. Och challengen är skitenkel. Ta wasabi, smeta ut det på några knäckebröd, säg 5-4, jag vet inte. Sätt en timer på en minut och sen så är det bara att tugga i så många knäckebröd med wasabi du kan på en minut. Istället för att prata och dra ut på den här tiden så tycker vi bara kör igång så att ni får se det ni vill se och jag får plågas lite. Så nu kör vi! Den räcker ju typ bara till 4 stycken ser jag här nu. Men ja, det är ju också på en minut så jag vet inte riktigt hur många man hade tänkt sig att man skulle äta. Allt är fixat, knäckemörden är redo, timern är redo snart. Gapon kör, vatten till efter, en hink ifall det skulle gå rent åt helvete. Och nej, vi kör väl. 3, 2, 1 och så kör vi när den är på 1, 3. Nu. Åh! Det går för kvälja! Det är jättekott! Åh för fan! Åh, fy fan. Jag trodde inte det blod dig. Åh, fy fan, vilken fail. Det här var skitfail, alltså. Fy fan. Alltså, det är inte starkt. Nu är det inte starkt längre. Åh, fy fan, det var mycket svårare än vad jag trodde. Jag tänkte ju att det skulle vara lite lättare, alltså. Som ni ser, så jag klarade inte ens en halv. Nej, inte ens det. Jag åt inte ens upp det. Så jag klarade ingen i så fall. Jag fick ner någon liten bit, men det var allt. Åh, herregud vad jobbigt det där var. Nej, det här gick inte. Det var skitdåligt utav mig. Men jag tänker slänga in ett wildcard. En som alltid brukar kommentera på min kanal och grejer. Så, Simba Justice, du är också nominerad till den här challengen. Nej, men du är utmanad. Så det är Simba Justice. Sen så är det helt enkelt. Sen så är det NagaTV. Sen så är det The Gibson. Och sist men inte minst, Vilda Väsby. Så ni är utmanare på Wasabi Knäckebröd Challenge. Lycka till för att det är fan inte lätt. Och må bäste man slash kvinna vinna. Och så ses vi i nästa challenge. Peace out. Vänta lite. Glöm inte bort att gilla och dela klippet. För guds skull och som alltid. Peace out.